Vi befinner oss i Tunadalshamnen i Sundsvall. Härifrån sker SCA:s frakt ut i världen av trävaruprodukter. 80% av dem skeppas med fartyg, som det här som vi ser bakom oss. Företaget är Europas största skogsägare och har en nettoomsättning på drygt 20 miljarder. Rörelseresultatet ligger på 5 miljarder. Om vi startar från 2017 och fram till idag så har vi investerat ungefär 4 miljarder kronor per år. Någonstans motsvarande 20% av vår nettoomsättning. Så det är ganska mycket pengar. Det har varit investeringar i världens största massabruk, långfibrig kemisk sulfatmassa. Vi har precis just nu på gång att rampa upp världens största förpackningspappersmaskin i Obbola, en containerboardmaskin, Craftliner. Vi har gjort ett antal investeringar på sågverk. Vi har tillsammans med STF byggt ett bioraffinaderi. Vi håller precis just nu också på att rampa upp ett vindkraftverk här utanför, en vindkraftspark ska jag säga, utanför Sundsvall. Så att det är ett stort antal investeringar som är genomförda och som vi nu väntar på att få se effekten av under kommande år. Aktieägarna ska ha sitt. Vi har investerat ganska mycket pengar under de senaste åren och vi kommer nog in i en period nu där vi är mer fokuserade på att säkerställa effekten av de investeringar som vi har genomfört. De här senaste investeringarna nu då som vi håller på att rampa upp, de ska ju ge ett ökat kassaflöde på ett par miljarder kronor per år i ett normalt marknadsläge ska jag säga. Svensk och europeisk lagstiftning för skydd av biologisk mångfald påverkar skogsbruket och möjligheten att avverka. Det är naturligtvis väldigt allvarligt. Om vi går 100-150 år tillbaka i tiden, då var Sverige ett av världens fattigaste länder. Och sen har vi då över den här tidsperioden fram till idag så har vi nyttjat skogen, vi har nyttjat malmen, vi har naturligtvis nyttjat vattenkraften och det har gjort oss till ett av världens rikaste länder. Och det är klart att om inte vi kan på bästa sätt nyttja de fördelar och de tillgångar vi har i Sverige, då kommer vi att stå oss väldigt slätt framöver. Och det här är ju också en fråga om resiliens. Jag menar, vi har ett krig som pågår i vårt närområde, ryska invasionen av Ukraina. Och det är klart att Sverige och Europa måste satsa på de möjligheter vi har att skapa självförsörjning. Så att en stabil miljölagstiftning som säkerställer att vi hanterar det här på ett bra sätt är viktigt. Jag tror också det är viktigt att vi har att man ser skogen som en nationell kompetens och att hur man ska implementera den här lagstiftningen, det måste vara en fråga för svenska politiker och utifrån svenska förhållanden. Vi har samlat 2,7 miljoner hektar skogsmark och absoluta merparten av det här det finns i Sverige, i norra Sverige, så från Sundsvall och upp till Kiruna. Sen har vi 100 000 hektar också i Baltikum, men det här är en yta samlat som ungefär motsvarar Belgiens storlek. Det här är nog Sveriges äldsta i drift varandes sågverk och det var ett ångsågverk från början här någonstans på mitten på 1800-talet och idag så är det ett av Sveriges modernaste och det största sågverket, ett gransågverk som producerar någonstans runt 600 000 kubikmeter per år. Den amerikanska tullpolitiken finns hela tiden med som en faktor. Den direkta effekten den är inte stor på svensk skogsindustri som det ser ut idag, men den indirekta effekten den är ju påtaglig och den tror jag avspeglas i en ganska svag konjunktur. Carl Hedin och andra stora skogsägare har påpekat att USAs tullar mot Kanada är högre än mot Europa, något som kan gynna svensk träexport över Atlanten. Ja, det är ett lite opportunistiskt sätt att se det på, men tittar man på de trävaror som går ifrån Europa och Sverige över till USA idag så ligger tullsatsen på ungefär 10%. Kommer man ifrån Kanada över till USA då ligger tullsatsen på 45%. Och det är klart att har man helt skilda spelregler så kan det ju gynna den egna parten.